Vad är det här för en låda du har tagit med dig? Ja, i den här lådan så har jag mitt första musikinstrument. Så det har jag varit rädd om, försökt vara rädd om genom åren. Och det var 1948 när jag började i fyran i den sexklassiga skolan. Och det var 4 klasser folkskola. Så jag kommer ihåg att jag satt liksom i andra raden från ingångsdörren. Och där satt 4:e klass och det var 4 personer i den. Och sen fanns de andra klasserna omkring. Och det här året så startade en ny kantor, en driftig kantor i kyrkbyn. Han startade Orsa musikskola. Och han valde att låta alla barn få lära sig spela det här instrumentet. Ja, det finns mer där, men det tillkom senare. Men det var då, när vi satt där inte ett ont anande, höll jag på att säga, i klassen. Och så kom läraren bärande in en låda. Och så tog han upp och visade, nu ska ni få såna här allihopa. Och det ska ni lära er spela på. Och vi ska inte börja med lektion på det här idag, men ni ska ta hem det här till föräldrarna och så ska ni ha med er 4 kronor och 50 öre. Det måste ni ha med när ni kommer till skolan nästa dag. Och då får ni betala för de här alltså. Jag hade ju varit hemma hos läraren tidigare. Jag bodde ju nära skolan. Så jag var ju inne och umgicks med lärarens pojk ibland och sådär. Och då hade jag sett att läraren spelade på en liknande sak. Och det hette tonett, sa han. Och de här kom också att heta tonetter, men de här var billigare för läraren hade lyxtonetten för 7,50. Är det samma storlek? Ja, det är ungefär samma storlek. Så det är faktiskt samma tonart som man får ur de här instrumenten. Vi började ju inte att spela, men det var väl någon som testade sådär. Men jag gick ju hem då och jag lärde mig faktiskt att spela Blinka lilla stjärna där på tonetten, i motsats till alla de andra som inte var lika kvicka på att lura ut hur man bar sig åt. Så att när jag var halvvägs hemma och då var det 50 meter ungefär och sen hade jag 50 meter kvar till våran stuga, för tomten vettade emot skolans tomt. Och då kunde jag redan spela Blinka lilla stjärna där när jag gick förbi i det där prånget mellan lärarens garage och skoldasset. Oj. Ja. Fantastiskt. Och det blev så här då. Så mycket har du lärt dig? Ja, det lärde jag mig. Och sen fortsatte jag ju på kvällen också, så jag kunde ju spela många låtar på gehör när jag kom tillbaks till skolan nästa dag. Och så blev det ju lektioner på instrumentet då. Jag hade ju sett hur läraren hade lurat ut det där hur man gör, men jag var ju mycket snabbare, märkte jag ju direkt alltså. Ja. Det här kom ju att bli en lycka för mig, för jag hade ju varit lite underkuvad och sådär, och de större pojkarna satte sig på mig och höll fast mina armar emot marken och sådär. Men nu blev Mobbning alltså? Va? Mobbning? Ja, det var väl så, men man fick ju stå ut med det. Jag hade ju stått ut med det hela 3:an i den där salen alltså. Men nu när jag började på att visa framfötterna på det här instrumentet, då blev jag plötsligt skolans hjälte. Ja. Tonetthjälte. Och det var ju ingen som var avundsjuk heller, utan de tog det med, precis som jag hade fått flickorna med mig i småskolan, i och med att jag
retade lärarinnan genom att på huvudräkning alltid sitta med handen uppe så här. Och jag kunde alltid svaret. Så det var ingen som var avundsjuk då heller. Men är det samma klass alla satt då? Ja, det var samma klass som hade flyttat över till folkskolan och sen... Så många ålder samtidigt i samma rum? 9-åringar och 10-åringar, de gick ju i småskolan och så jag var ju 10 år när jag började med den här och hade kommit upp i 4:e klass då. Och så kunde jag spela en massa låtar på begäran. De lärde sig ju slager från radion med ett enda program, men det kom ju slager på den tiden också. Och så kunde de fråga, kan du spela den? Ja, kanske, sa jag. Ja, hur går melodin? Ja, då kände jag igen den. Ja, så spelade jag den. Så jag blev som sagt hjälte där och hade den här tornetten med mig vart jag än gick. Och jag var väldigt rädd om den och ingen annan fick ta i den. Så att jag hade ju den nedstoppad snett i bältet så här alltså. Och sen hände det sig att på ett barnkalas i grannbyn då var med där och då hade de en finnpojk kallades de för svenska familjer tog hand om tillfälligt barn från Finland som hade det svårt. Och somliga blev ju kvar och adopterade också. I alla fall den här 5-åringen som är med i den här historien. Han var väldigt snabb och oberäknelig och han nappade åt sig den här och jag fick nästan hjärtsnörp alltså. Och så blåste han i den så det lät riktigt fult alltså. Så fick jag tillbaks tornetten. Och då hade han samtidigt bitit av en bit av munstycket. Så det har varit 1 centimeter längre var det. Ja. Och det gjorde att när jag spelade nu så fick jag vara försiktig så inte överläppen. För då blir det... Ja, just det. Ja. Då blir det falskt alltså. Men i alla fall just den där dagen så for jag ju hem liksom med döden i hjärtat och cyklade hem ifrån grannbyn och så fick jag fram en fil som fanns ute i lidret där hemma och så jämnade jag till för det fick inte vara snett så där. Men jag kortade ju den ytterligare så på det viset. Så det är samma instrument du har här? Det är precis det instrumentet, och lite ojämnt är det ju fortfarande här alltså. Jag tyckte ju att omfånget var lite litet för att spela de låtar som jag fick med i skallen som jag lärde mig på gehör då. Men det är en oktav och en ton alltså. Men det var, tror jag, någon annan, det var inte jag som kom på det tror jag, men att man kunde gå ner från låga C så kunde man gå ner till låga H genom att höja på knät så här och täcka det där lilla hålet där alltså. Ja. Men nu visade det sig att det här att munstycket hade kortats av en olyckshändelse. Det var den största lycka för mig. För jag märkte att jag kunde sänka alla tonerna ett halvt tonsteg. Och då kunde jag spela i alla tonarter. Så jag kunde spela H-dur som är en svår tonart. Men med C-dursgrepp. Genom att läpparna då föll över läpparna på så det utökade ju användbarheten hos instrumentet alltså. Så du ska tacka den där finska pojken. Ja, vi hade ju körsång i skolan. Alla 4 klasserna stod och läraren spelade orgel då.
Och så lärde vi oss olika såna här skolvisor jämte vad man fick in i örat från radion då. Ja. Och det var ju en låt som hette Gossen han bor i Alunda by. Alunda lej. Ögon har han blå som himlens klara sky. Alunda. Ja. Och den gick nu att spela, för det var den där näst sista tonen där. Ja. Fantastiskt. Ja, och jag hade ju alltid tonetten med mig, så sommaren efter så fick jag åka tåg upp till mostrarna som hade gift sig uppe i Råneå, nära Luleå, alltså högt upp i Norrland. Alltså. Och då förnöjde jag ju allmänheten i den byn där de bodde där uppe. Ja, och så kommer den inte upp till höga E. Nej. Ja, men då fick jag ju lägga den i B-dur istället. Ja, jag är inte så tränad på det där nu. Men då sänkte jag på 2 sätt låga C till låga B. Ja.